Ja, välkomna allihop och välkomna till Studio Anekdot. Idag spelar vi in inför publik här på Tranströmer biblioteket och vi ska prata om den svenska jämställdheten och kanske framförallt den svenska självbilden. Det gör vi tillsammans med forskarna Fanny Ambjörnsson och Lukas Gottsén, båda verksamma vid Stockholms universitet. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Kan ni berätta lite kort om er själva? Vilka är ni? Ja, jag heter alltså Fanny Ambjörnsson och jag är professor i genusvetenskap vid Stockholms universitet. Socialantropolog i botten och har skrivit bland annat om tonårstjejers görande av genus, klass och sexualitet. Men också forskat om sånt, en klassisk kvinnofråga som städning. Som en bok som heter Tid att städa om städning som praktik och politik. Tack. Jag heter Lukas Gottsén, professor i barn- och ungdomsvetenskap vid SU och är tvärvetare, kanske någon slags historiker i botten och har forskat om familjeliv, föräldraskap, normer kring det, men också väldigt mycket om våld, oftast utifrån form av genusperspektiv, mycket handlat om män och maskulinitet. Precis, så ni är mycket representativa för genusvetenskapen kan man säga. Vi är hemskt glada att ha er här. Är vi världens mest jämställda land? Ja, du Lukas. Alltså det går inte riktigt att svara på den frågan för det finns ju en väldig massa undersökningar och de sker år från år och så. Men man kan väl säga att vi fortfarande skårar väldigt högt och befinner oss i topp hela tiden. Både vad gäller sexuella reproduktiva rättigheter men också genus jämställdhetsfrågor rent generellt. Men den bilden kan ju nyanseras och ifrågasättas och det betyder ju inte att vi är jämställda för den sakens skull. Det betyder ju kanske snarare att det ser rätt illa ut på andra ställen i världen liksom. Jag vet inte vad du skulle säga snabbt på. Nej, men jag tycker att det beror på vad man mäter också. Jag tänker på när jag jobbat med forskare och kollegor i Sydafrika så kan man exempelvis peka på att det sydafrikanska parlamentet har mycket bättre kvinnlig representation av parlamentsledamöter än vad riksdagen har exempelvis. Trots att vi har haft allmän och lika rösträtt i 100 år. Frågor om föräldraskap, exempelvis de här idéerna vi har om att vi ska vara engagerade som pappor och så vidare, så kan man gå till vissa, alltså det finns antropologiska studier om exempelvis akapygmer som visar på att papporna där tar ett långt mycket mer ansvar för sina barn och har gjort det av tradition så att säga än vad man gör i Sverige fortfarande. Så att det beror på väldigt mycket vad man pekar på, men sen stämmer det att typ när Världsbanken, OECD och den här typen av studier görs som mäter då olika incitament för jämställdhet så hamnar vi ganska högt upp tillsammans med de andra nordiska länderna. Och det har ju att göra med bland annat att det är såna här insatser som görs specifikt kring vissa frågor och det är vissa frågor som har kommit att bli likställt med jämställdhet. Och då är det inte alltid att det betyder att vi tar ut jävla mycket föräldraledighet exempelvis som pappor så, eller vad det nu kan vara. Utan men det är de här sakerna ofta som de finns där. Ja. Men sen är det också som Fanny också säger att det är mycket positiva attityder till jämställdhet har funnits i Sverige länge och positiva attityder till HBTQ och den typen av frågor så att säga. Men det finns andra berättelser också. Mm. Men det verkar vara väldigt viktigt för svenskar eller för Sverige att se oss själva som jämställda. Eller hur? Det är ju en ganska tydlig del av självbilden. Absolut. Alltså vi betraktar oss ju som någon sorts jämställdhetens spjutspets kan man säga. Mm. Det är ju vår självbild och den självbilden kan man väl tänka sig att i dagsläget är liksom under omförhandling möjligen. Liksom. Därför att om vi tidigare har tänkt på jämställdhet väldigt mycket i något sorts officiellt sätt att tänka på Sverige så har vi lärt oss att tänka på det som att vi är på väg mot allt större modernitet. Alltså det är en sorts liksom, framgångshistoria om att ju modernare vi blir desto mer jämställda blir vi desto mer kommer vi vara lika varandra. Och den typen av framgångshistoria där jämställdheten skulle komma på köpet i någon sorts per automatik. Liksom, den är väl på väg att raseras kan man säga och ifrågasättas. Precis, ja, vi ska prata mer om det om en liten stund också. Men går det att säga vad som är själva kärnan i jämställdheten i Sverige? Vad består den i?
Oh, det är svårt. Alltså, man kan väl säga att en väldigt tydlig och viktig linje har ju varit den alltså också, som går i linje också med en sorts liksom, välfärdssamhälle som byggs upp, nämligen att få ut kvinnor på arbetsmarknaden helt enkelt. Och det har ju jämställdheten verkligen lyckats med över tid. Liksom. Man var också inriktad på alltså, utbyggnaden av barnomsorg och sådana saker, och reproduktiva rättigheter och rätt till abort och sådana saker, men framförallt det här med att helt enkelt utvinna mer arbetskraft ur människor genom att även kvinnor och inte bara då arbetarklasskvinnorna skulle ut och arbeta. Så det har vi ju lyckats med, kan man säga då. Nej, men precis. Och sen är det väl, man kan säga att jämställdhet är ju då ett liberalt projekt i bemärkelsen. Det är en idé om att vi kan få och som också är någon slags kvantifierbar projekt där vi då kan mäta jämställdhet genom att procentansatser eller andelar, hur många kvinnor finns det på en arbetsplats eller hur många professorer finns det som är kvinnor eller vad det nu kan vara, den typen av frågor. Och det blir liksom, så det är också en mätbarhet i det och därmed så blir det också applicerbart liksom på en rad olika platser på arbetsmarknaden, utbildningssystem och så vidare, som någon slags och därmed går det också att göra politik av det, som inte alltid heller är väldigt utmanande. Den är utmanande på många sätt så, och har varit det i synnerhet då, förstås, men den är också vissa udda klipps bort, kan man säga, så att man kan ha paketerat in det här och sälja in det, och det som man kallar för idag jämställdhetsintegrering. Och internationellt sett så pratar man om gender mainstreaming, det vill säga att de här typerna av idéer ska komma in i på policynivå exempelvis. Och så. Just de här frågorna om att få kvinnor ut på arbetsmarknaden och just det här med arbetskraft och klassfrågor och så, det tar oss ju lite till den här startpunkten jag tänkte då rent historiskt som handlar om folkhemmet. Lukas, kan du berätta lite om vad var folkhemmet och varför är det viktigt för jämställdheten? Nej, men folkhemmet var ju den idé då som ett sätt att bygga det nya Sverige på tid 1900-tal och framförallt i mellankrigstiden och ännu mer efteråt genom en rad olika typer av interventioner i vardagen genom att möjliggöra egentligen socialdemokratisk politik som stöttade människor i deras vardag för att hjälpa oss bort från fattigdom och alla de här sakerna. Så. Och också en idé om att det finns en plats för alla i det här hemmet, då, så att säga, eller i den här staten, den nationsstaten. Och det var, som Fanny refererade till innan, en idé väl mycket med modernitet. Det vill säga, vi får inte glömma att för i början av 1900-talet var vi otroligt fattiga. Alltså, mitt hemland Argentina var rikare än Sverige var då exempelvis. Och det är liksom, men vi blev allt rikare och mer, fick bättre välstånd. Och med det kom också en idé om att vi ska inte ha fattigdom, vi ska inte ha de här utsatta sakerna. Därför behövs liksom sociala insatser på olika sätt. Så. Och jobba för jämlikhet, alltså det vill säga mellan klasser och så vidare. Och det var också ett sätt att hantera förstås då revolutionära krafter, arbetarrörelsens revolutionära krafter. Och med det så kommer liksom inte minst då Makna Myrdal med ganska radikala idéer på 30-talet om att möjliggöra just kvinnors arbete på olika sätt. Då. För då har varit kris i befolkningsfrågan, det är för få barn som föds, hur ska vi möjliggöra det? Och deras radikala förslag kan man säga är ett som kollektivhus egentligen. Då. Så, och den som är i Stockholm någon gång så finns det sådana hus fortfarande kvar liksom, med mathiss och allting i det. Och det skulle finnas barnhagar, så man skulle ta hand om barn och liknande på det sättet. Så. Och sen så fortsatte det här plockas upp, men det blev stora blev då på 60-talet kan man säga, när dels med den andra vågens feminism som kom internationellt och i Sverige med olika grupperingar, men också genom att socialdemokratin som varit liksom betydande liksom, politiskt plockade upp det här och man såg det som ett sätt att hantera de processer vi såg. Alltså kvinnor har alltid arbetat på arbetsmarknaden, men det kom mer och mer och man, framförallt hade man efter kriget ett stort behov av allt mer arbete. Så. Och hur ska man lösa det? Och då börjar man prata om den kvinnliga emancipationen, så kvinnors emancipation, det vill säga vägen ut på arbetsmarknaden. Så.
Och sen så småningom så börjar man prata om då mannens emancipation som skulle då vara den motsatta då, det vill säga in i familjelivet. Så att göra pappa med barn och mamma med arbete helt enkelt. Mm, just det, och det du beskriver är ju en ganska stark koppling då mellan jämlikhet och jämställdhet i en svensk kontext. Kan du säga något om det? Har det sett ut så i alla länder? Jag menar inte att du ska uttala om alla länder, men alla länder. Nej, men västeuropeiska. Nej, men så är det inte. Det har ju varit där därför att det har varit Sverige har varit en så kallad socialistisk eller socialdemokratisk välfärdsstat som har vi har byggt upp socialförsäkringssystem och liknande på vissa sätt så som är kopplade till bland annat att utjämning av klasskillnader. Men den har inte varit likadan, exempelvis i England eller Storbritannien och USA så har vi en annan typ av välfärdsmodell som med mycket mer privata inslag. På kontinenten i Tyskland har vi en annan modell. Men det där har också förändrats ska vi säga, radikalt de sista 30 åren, ska vi säga, sedan 90-talet. Så. Mm. Alltså man kan väl säga att det här bara själva ordet jämställdhet som myntas någon gång på 60-70-talet och som tas som jämställdhetsofficiellt ord för politiken gör ju någonting med hela frågan. Alltså lösgör den delvis från idén om jämlikhet och liksom riktar ju in sig på att det ska handla om att ställa jäms med, man och kvinna ska ställas jäms med varandra. Och det har väl liksom både att peka ut att det här är en specifik fråga som vi måste ta itu med, det löser sig inte automatiskt genom att bara tänka klass som man tänkte tidigare i liksom socialdemokratin och vänsterrörelsen. Men också har det väl kritiserats för att det just var lite lagom ofarligt, alltså att det inte är så att det här ska raseras några skillnader utan de kan ställas jäms med varandra och göra sina olika uppdrag. Liksom. Så på så sätt så kan man också se att det har blivit framgångsrikt för att det blev ett eget politikområde just genom begreppsliggörandet liksom, av att det här är någonting annat. Och sen har det successivt liksom, tagit sig skilda vägar. Liksom. Blivit två olika områden som om de inte hade med varandra att göra kan man väl säga då. Men man måste också säga att det skapas ju också allianser ganska tidigt. Så att alltså om vi tar den här kvinnofrågan, det var liksom liberala kvinnor som tog tag i den här ganska mycket i Sverige tidigt 60-tal. Och mansfrågan var också och föräldraförsäkringsreformerna har varit inte bara socialdemokraterna, utan inte minst då Folkpartiet. Och den liksom liberalismen har varit väldigt stark i det. Så det har liksom möjliggjort den här typen av alliansbyggande över blockgränserna historiskt. Som också gör ju då att klassfrågan så att säga, i det har blivit med tiden allt mer marginaliserad. Ja, precis. Man kan liksom enas om jämställdheten, men klassfrågan blir markören för skillnad liksom, mellan blocken helt enkelt. Nu har vi ju rört oss lite framåt 60-70-talen här. Och här får ju, precis som du var inne på lite Fanny, här får ju kvinnorörelsen en mer framträdande roll också. Och vad händer, om vi har nu väldigt snabbt hastat oss genom folkhemmets historia, väldigt effektivt, tack Lukas, men vad händer med den här relationen då, jämlikhet, jämställdhet och klass och kön under de här liksom radikala decennierna, om man säger så? Ja, nej, men det är en bra fråga. Det är en bra fråga. Nej, men alltså om vi tittar på kvinnorörelsen och det som kallas för homorörelsen då, så var ju den oftast en ganska stark vänster, och det var ju vänstertider liksom, framförallt senare delen av 60-talet och stor del av 70-talet, så då knöts de där samman ganska mycket på någon form av folkrörelsenivå eller i alla fall inom vissa grupperingar så. Men liksom, jag vet inte hur radikalt det var. Alltså, man kan väl säga att de lagarna som kommer där i slag i slag liksom 70, på 70-talet, de är ju radikala på många sätt. Alltså, de är ju mer radikala än att de bara handlar om att få ut kvinnor på arbetsmarknaden. Det är ju utbyggnad av daghem och förskolor, lagen om fri abort som kommer 75. Det är ju jämställdhetsminister som inrättas och rätt till 6 timmars arbetsdag för småbarnsföräldrar. Alltså, det är liksom inte en helt entydig linje att så här, nu ska kvinnorna ut och jobba så mycket som möjligt så att vi producerar för landets bästa, utan det finns någon sorts, vad ska man säga, mer visionärt feministiskt ifrågasättande av hur vill vi leva livet liksom.
som sen successivt har liksom förändrats och dragits tillbaka. Men nu har vi de här reformerna, men det är inte den typen av visioner som vi ser idag i relation till jämställdhetspolitiken direkt. Nej, men precis, för nu är det ju nu pratas det ju mycket, eller klagas mycket på genusdoktriner och statsfeminism, och att just att genus är någonting som, ja, pådyvlas människor ofrivilligt. Vad har hänt? Det är liksom en väldig kurva då. Hur kan vi relatera det här tillbaka till den typen av politik du just har beskrivit här på? Ja, det är väl möjligt att det inte fanns så stor, alltså att man driver igenom en politik som inte har helt stöd i befolkningslagren. Det är liksom oklart, det vet vi ju inte riktigt. Men vi kan ju också se att någon sorts internationell diskurs eller samtalsklimat har förändrats ganska radikalt, från att vara på väg progressivt framåt mot mer och mer reformer för att få människor att kanske inte nödvändigtvis bli mer jämlika, men att åtminstone tjäna sina egna pengar och få det bättre välstånd för alla. Så befinner vi oss inte alls där längre. Och då blir det också, tänker jag, såna liksom ideal som i Sverige har framstått som, eller kanske möjligen i vissa sammanhang fortfarande framstår som, oomstridda eller liksom automatiskt goda, som rättigheter för minoriteter eller jämställdhet eller likställdhet, så mycket jämlikhet som möjligt och så. Det är numera omstritt på ett helt annat sätt och framstår nu också, kan man väl säga, återpolitiseras. För jag menar, det har ju varit väldigt politiska frågor, men under en period så har vi lärt oss att betrakta dem som om de vore självklara steg på vägen mot något liksom gott här borta. Så. Alltså jag tänker att en del av de här, eller inte alla, men en del av de här förändringarna, politiska förändringarna som gjordes så att säga, de här radikala åren som du nämner, var ju utopiska i bemärkelsen att man ville genomföra, man ville beteendeförändring ganska mycket i relation. Och det var också, det var ett arv från det här makarna Myrdal, den här sociala ingenjörskonsten som man pratar om, och upplevdes ju definitivt då som en intervention i privatlivet på ett sätt som inte alla var så positiva till. Så. Och det bästa exemplet på det är nog kanske ändå föräldraförsäkringsreformen 74, det vill säga som möjliggör då en könsneutral lagstiftning som gör att både män och kvinnor kan ha samma pott av pengar så att säga, eller dagar att plocka ut. Så. Och som det här talet som du nämnde om Olof Palme i USA, där han då pratar om mansrollen och behovet att förändra den, och vägen att förändra den, det är genom att engagera papporna då med sina barn genom föräldraförsäkringsreform då. Och det lyftes fram som första i världen och vi var världens mest jämställda land och så vidare. Och sen så tittar man på hur många dagar, procentandel av dagar som föräldrar eller män har tagit ut, så är det försvinnande lite procent under många, många år. Det är först när vi börjar kvotera som det började gå upp lite grann. Så det säger ganska mycket om att de svenska männen var inte så jättevilliga att omfamna det här helt enkelt i praktiken. Och det finns en gammal genusforskare, professor i pedagogik, Lars Hjalmert, som redan på 70-talet myntade det han kallar för i principmannen. Så hans studier om män och jämställdhet och föräldraledighet och liknande, så sa han att ja, nej, men svenska män är alltid jämställda i princip. Det vill säga vi är positivt inställda, det är fantastiskt, någonting vi alla har, men i praktiken så var det någonting annat. I praktiken så måste jag försörja min familj eller vad det kan vara så. Man kan väl säga att alla de här liksom, lagarna och sätten att reglera människors intima liv och familjeliv har ju varit liksom uppfattat som problematiska ingrepp i det privata. Alltså det är ju precis vad kvinnorörelsen och feminismen har lyft, att även de privata frågorna är politiska. Och det tar ju hus i helvete när man gör det. Jag tänker på liksom, men lagen mot barnaga till exempel, ska man inte få slå sitt eget barn? Eller sexualbrottslagstiftning som liksom vid något, nu vet jag inte exakt vilket årtal, säger att en man får inte våldta sin fru. Även om de är gifta, för det fick man tidigare och så. Sådana saker liksom, är ju folk inte nödvändigtvis med på, för att vissa människor förlorar liksom, på det och andra människor vinner. Alltså det är helt enkelt en politisk fråga. Liksom. Mm. Precis. Går det att säga när, Lukas, du sa det här med 70-talet verkar vara lite av en peak på något sätt med Palmes tal och de här reformerna och sådär, och samtidigt fanns det en stor ovilja. Har det funnits någon typ av peak liksom, när det här projektet, jämställdhetsprojektet, har
fungerat som bäst? Är det nu eller är det i det förflutna? När det fungerat som bäst, ja. det kan jag inte uttala mig om. Men jag tycker att det har ju fortsatt att komma reformer i jämställdhetens namn med sådana tankar och gör det fortfarande delvis. Va? Så att det är inte avslaget på det sättet, men det den här tiden för stora, dyra reformer som exempelvis totalt utbyggnad av förskolor exempelvis, den verkar inte riktigt finnas samma politiska vilja för att det också finns inte samma politiska vilja för den typen alltså ekonomisk politiska insatser. Så. Däremot så blir det mer en rättsliga fråga. Vi har exempelvis fått en ny samtyckeslagstiftning bara för några år sedan. Vi har haft fortsatta kvoteringar av föräldraförsäkringen där vi har såna här pappamånader. Och frågor om diskussionerna om hur många som ska finnas på andelen kvinnor i bolagsstyrelser har varit uppe och debatterats i olika omgångar så att säga. Så på det sättet så finns det ju ett antal frågor som rör sig hela tiden och det finns idag om man tittar på de politiska partierna i riksdagen så är det ju liksom en ganska stor konsensus för den modellen som finns så att säga, över hela spektrat. Och den har funnits länge. Liksom. Och de här jämställdhetsmålen som regeringen har då, som är fyra stycken, de har liksom regeringar oavsett färg sista 20 åren, tror jag nästan det nu, omfamnat och accepterat och jobbat ifrån. Lite olika vägar, men ändå. Går det att sammanfatta lite de här fyra målen? Ja, nu minns jag inte alla, men det handlar ju bland annat om mäns våld mot kvinnor och det handlar om jämställd arbetsliv och familjeliv. Så. Mm. Men man kan väl säga också att de frågorna som har rivits igenom, alltså som har fokuserats på de senaste decennierna, handlar ju mer om just lika behandling, alltså lika behandlingsplaner i arbetslivet, om representation av olika slag och sånt, och könsdiskriminering, som ju då skulle kunna betraktas som rättighetsfrågor, mer liberala rättighetsfrågor än att omfördela resurser. Så det kan man ju se en tydlig linje att det handlar fortfarande om det vi betraktar som liksom relationen mellan könen då, men inte nödvändigtvis i den bemärkelsen som man sysslade med på 60- och 70-talet. Men det som också har tillkommit väldigt tydligt är ju frågor om hbtq-personers rättigheter till olika saker. Det är samma sak med rättighetsfrågor, men som då rör liksom ännu mer vad ska man säga? Ja, men det är rätten till att överhuvudtaget få befinna sig som partners tillsammans, räknas som ett par, rätten till att prövas för adoption, rätten till insemination, alltså kunna skapa familj och sådana saker. Det har ju verkligen under bara de senaste två och ett halvt decennierna liksom dunkats igenom. De fanns inte med. De fanns inte med på 60-70-talet. Nej. Inte på 70-talet. Nej, precis. Nej. Precis. Så om går det, nu har ni gjort det i viss utsträckning, men skulle det gå att dra någon enkel sammanfattande linje då från folkhemmet till radikala 60-70-talen till idag? Och vi ska prata lite mer om just idag, om ett tag, men jag tittar bara den där utvecklingen. Nej, men jag tycker att den går hand i hand med den typ av syn vi har på politik, på ekonomisk politik, och vi är inne på ganska mycket på omfördelningsfrågor så att säga, nämner och vad som försvunnit, och att den har ju förändrats, den svenska politiken kring livet i stort har förändrats ganska rejält, alltså det är konsensus kring det, så, och det kommer på 90-talet ganska mycket, och så där kan vi se att den typen av, ja, vi fortsätter se vissa interventioner i privatlivet så att säga, men de ekonomiska aspekterna, utjämnande ekonomiska aspekterna försvinner. Och med det så kan man väl säga att staten delvis i alla fall är mindre benägen att gå in och detaljreglera för mycket så att säga. I alla fall inte i den bemärkelse som makarna Myrdal gärna ville liksom, och den typen av ingenjörskonst. Inte omstrukturera samhället. Nej, inte liksom sockerförsök. Så det finns många baksidor. Det där, så, men utan det har också varit en process där man har, framförallt under 80- och 90-talet, att man ville ge egen makt till brukare exempelvis, och med det kom också privatiseringar och liknande, men idé om en demokratisering bland annat då. Så därmed så blir det liksom att du har mer makt över ditt eget liv som privatperson, så, och då blir det svårare att gå in och styra för mycket liksom, så det ser vi liksom, det är ett sätt att svara på den frågan om vad man kan se för linjer. Mm. Så.
Och då kanske de här, jag tänker de här hbtq-frågorna då under de senare decennierna också kan ses som en följd i just den här, för jag antar att alla de här människorna... Rätten till sitt eget liv, ja. Liksom, ja, att precis. Mm. Och att alla de människorna som fanns på, ja, i början av förra seklet då, eller så, som kanske inte, det fanns liksom ingen officiell plats för dem i folkhemmet, antar jag. Och att det är just, och kanske inte så mycket i början av radikala, det blev väl en rörelse. Nej, det, ganska snart homorörelse, men just den individuella liksom frigörelsen, ja, starkare. Nej, men precis, alltså det jämställdhetsprojektet eller den andra vågens kvinnorörelse har ju kritiserats ganska ofta från den lesbiska feministiska rörelsen för att vara fullständigt ointresserad av deras frågor. De ställde upp på att demonstrera för daghem för alla. Själva hade de då inga officiella barn eftersom de inte kunde skaffa barn med varandra. Men det var ingen som ställde upp på deras frågor. Liksom. Så att där fanns det en tydlig antagonism som sen ju nu verkligen... Där ser man ju den feministiska rörelsen är ju i mångt och mycket, mycket, mycket mer mångfacetterad nu. Men den har ju liksom blivit... är ju mycket mer sammanflätad med hbtq-rörelsen eller med queer-feminismen eller vad det kan vara för några delar av det. Liksom. De frågorna räknas in helt enkelt. Mm. Just det, samtidigt som det nu har blivit också mer spänning kring de där. Men ja, precis. Det kommer vi kanske in på snart. Jag är nyfiken, vi ska ju egentligen fokusera just på den här, på självbilden då. Och då tänker jag på hur Sverige uppfattats internationellt. Just bilden av Sverige. Jag nämnde ju lite av det här i introduktionen. Men finns det mer att säga om Sverigebilden utomlands? Nej, men den är ju som ett, alltså, om man läser rapporter så beskrivs det ordagranna citat som att det är ett jämställdhetens nirvana, exempelvis. I en OECD eller om det är en Världsbanken-rapport här som kom för några år sedan. Så att det är ju den bilden som delvis finns, som de här mätningarna pekar på, så att säga, eller ska, är då beviset för så. Men det är också mer liksom anekdotiska bevis om män som kommer, eller män och kvinnor som kommer till Sverige på besök och förvånas då över att män går med barnvagn. Eller, ni vet, det är sådana här saker. Så. Men också då kvinnlig frigörelse av olika slag. Så. Och myter om den svenska kvinnan och så vidare, så, som du varit inne på. Så det finns ju där. Så. Men det är också då, som du var inne på, någonting som vi har varit otroligt duktiga på att reproducera och använda oss av. Och den är djupt del av vår identitet någonstans. Att det är så vi ser oss själva. Liksom. Den som lyssnar kanske kan tänka på om den har varit någon form av Erasmus-student eller någonting. Och så ska man byta, vad är det svenskaste som finns? Och då blir det ofta den typen av saker som jämställdhet. Det ser man ju inte minst fortfarande, tänker jag, i relation till alltså de här våra stora, de mäktiga institutionerna som polisen eller försvaret eller, och även kyrkan, liksom Svenska kyrkan, som ju verkligen kampanjar för inte minst för hbtq-rättigheter. Vi försvarar flaggan och så är det en pride-flagga bakom, så är det för svenska försvaret och sådana saker. Liksom. Alltså att det verkligen görs till en officiell politik för Sverige. Liksom. Det här är Sverige, så här ser Sverige ut. Och det är också en självbild, dels alltså på många nivåer kan man säga. Dels en självbild liksom, bland sådana myndigheter, sen en självbild för Svenska institutet, alltså som då är de som gör reklam för Sverige internationellt sett, så är det inbegripet att prata mycket om jämställdhet och liknande. Du nämner Swedish Dads-utställningen som jag har stött på i olika delar av världen, som då prånglas ut, där fotografier av män, medelklassmän då, som umgås med sina barn då, för att de är pappalediga. Så. Är det utställningen går ut på? Ja, det är ett gäng foto kan man säga. Ja, det kanske är några, men det är en Malmö-fotograf som gjorde den här från början. Och sen så plockar det så här upp, och det är då den mest spridda utställning som finns. Så jag har sett den i Belarus exempelvis för några år sedan, och jag har sett den i Mosambik. Så. Och pratat också med folk som jobbar då med exempelvis män och jämställdhetsfrågor. Och det är inte alltid det här landar så jätteväl. För det handlar ju, alltså det är ju en utopi. Att ha tid med sitt barn på det här sättet, så om du exempelvis är fattig och bor i Mosambik liksom. Så att det krockar ganska mycket, så den bilden, så att det finns på den nivån, men det finns också på den nivån, alltså, om man tänker sig, vad är jämställdhet
så tänker jag att den görs någonstans genom, alltså som all identitet görs genom att peka på andra saker, det som inte är vi, det som inte är jämställt. Så om jag då är svensk och bor i världens mest jämställda land och jag är man, då är jag en jämställd man per automatik. Så. Men det finns alltid de som inte är det. Så. Och den andra helt enkelt blir de här länderna bortom Sverige. USA där de inte är så jämställda, eller Sydafrika eller Mozambique eller vad det kan vara, eller den figur som har dykt upp under senare år allt mer, det är den muslimske mannen då, med sin, eller den svarta mannen då, som har en problematisk sexualitet, problematisk och patriarkal syn på kvinnor och så vidare, som blir då våran andra då, och då ska vi gärna exportera den här jämställdheten eller pådyvla den eller på, alltså lära, om de kommer till Sverige exempelvis, lära de här männen riktig svensk jämställdhet så att säga. Jag kan ta ett exempel på det som är ganska roligt utifrån min studie om människors vardags eller relation till städning. För att då kommer jag ju ganska mycket in på RUT. Reformen som ju dök upp första gången på 90-talet och sen så klubbades igenom. Först blev den väldigt omstridd för att det just gick emot många människors och den svenska självbilden kring att vi städar vårt eget hem av någon sorts, inte bara jämställdhetsskäl utan jämlikhetsskäl handlar det om. Alltså att man helt enkelt inte vill, det kallas för pigdebatten, man vill inte ha en obemedlad kvinna som städar ens hem, för det påminner för mycket om en ojämlik historia liksom, som vi kommer ifrån. Men sen så drivs den här reformen igenom och den blir relativt uppskattad för att det är så det ser ut. Det är liksom avregleringar i välfärdsstaten på massa olika sätt, så att folk anlitar för inte jättemycket pengar, men man måste ändå ha en relativt bra lön för att anställa någon annan i sitt hem. Liksom. Och så har den blivit mer eller mindre sanktionerad och ganska oomstridd nu för tiden, ju, som ni vet, RUT-reformen. Och också vad ska man säga, att man motiverar den delvis med jämställdhetsskäl, för den är ju uppenbart inte jämlik, men den motiveras med att då kan de kvinnor som annars skulle hamna i att städa efter sin långa arbetsdag kan anlita en städerska helt enkelt för att göra det som de själva inte orkar göra. Så man kommer undan problemet med att männen inte vill dela på hemarbetet, men de här framgångsrika kvinnorna kan ändå jobba hela dagar. Men den här reformen som då framstår som delvis som en sorts jämställdhetsreform, den förtar ju lite av den svenska självbilden att vi är sådana som är jämställda och jämlika. Men vad man kan se forskning utomlands och i andra länder kring svenskar på andra platser, men även svenskar som då anställer ofta kvinnor från andra länder för att städa i deras hem. Där motiveras ofta den här liksom, vi åker utomlands och anställer andra i vårt hem för att som svenskar så är vi jämställda per definition. Och då kommer de här villkoren som de här kvinnorna städar under att bli mycket bättre. Alltså att det här är egentligen inte ens en, jag gör inte som de andra kvinnorna i det här landet, utan jag gör som svensk. Och som svensk så är jag per definition en jämställd person. Jag har mycket schysstare värderingar, bättre bild av de andra. Jag är inte rasistisk så som man uppfattar att många är i andra länder, liksom rasistisk i relation till mindre bemedlade människor som ska städa ens hem och så. Så att man kan se hur den här, det som Lukas talar om som någon sorts där, inte bara högernationalistisk diskurs om att vi är bättre än de andra som kommer hit, utan också att vi är så pass bra så att vad vi än gör utomlands och hur vi än anställer fattiga människor för att städa våra hem, så blir det ändå på ett jämställt sätt. Liksom. Bra självbild, så praktisk. Ja, en bra självbild kan man säga. Jo, men vi har ju, vi har den bilden, och så har vi pappan med babybjörn, och vi är väldigt stolta över oss själva då, uppenbarligen. Men nu på senare år då, så har det ju blivit också ganska högljudda diskussioner om just mansrollen och att man ska ta tillbaka den här mansrollen, och män har blivit feminiserade och förtryckta och vågar inte tala för sig själva, och vi har Jordan Peterson som kommer och föreläser om att man ska äta kött och allt det här. Borde inte det här bli en väldig krock, eller är det en naturlig liksom följd av vår
fina svenska manlighet? Nej men jo, både och. Alltså jag tänker att den jämställdheten har alltid bemötts med kritik liksom, eller jämställdhetspolitik och det, framförallt den feministiska politiken har bemötts med kritik och inte alltid har omfamnats så. Och den typen av mansrollsdebatter som man sa på 70-talet och 80-talet har ju funnits tidigare så. Och olika typer av, men en del skulle kanske prata om backlash och har funnits tidigare. Inte minst kring då, exempelvis då föräldraförsäkringsreformerna och att de här männen då som inspirerades av feminismen och ville bli mer engagerade pappor exempelvis. Anklagades för att vara lite för mjuka så att säga, och de tog bort all manlighet så, och sen var det liksom en kritik av det här på 80-talet och 90-talet och så, och det som Jordan B. Peterson har inspirerat har ju med det där att göra också, att en idé om att för många då att jämställdhet är jättebra på många sätt, men det har också gått för långt så, och det har gått för långt därför att i den bemärkelsen att män förlorar på det. Och så lyfter man olika frågor då, som vissa typer av grupper av killar då förlorar, har utmaningar med. Som vad då till exempel? Nej, med exempel skolprestationer, vi har självmordstal som är högre bland män. Vad menar man att det är en effekt av jämställdheten då på något sätt? Alltså i de mest cyniska sammanhangen ska man säga att man ser det som en feministisk konspiration så, för att liksom trycka ner de manliga värdena så, och därför behövs det liksom en slags återupprättande av det manliga så, bland annat då, och då inspireras man exempelvis av Peterson och så, som har en idé om polaritet, att vi behöver båda könen och båda könens naturliga uttryck så att säga, så då man tänker sig att det vi då skulle kalla för maskulinitet, det, alltså det sättet jag är på att vara en man, är helt naturligt då, så att säga, på ett annat sätt då, naturligt betingat och inte kopplat till kulturella uttryck så mycket. Och det där kommer och går skulle jag säga, hela tiden. Precis som du säger så har ju det funnits hela tiden och gått i vågor, liksom motståndet mot jämställdhetspolitiken och mot den feministiska rörelsen och sånt, den har ju verkligen fått fart och kraft ur liksom de högerpopulistiska rörelserna runt om i världen, som ju verkligen har växt sig starka på senare år och gjort landskapet delvis ett annat, alltså att det inte längre är en sidoverksamhet och en kritik från sidan, utan den kommer ju från alla håll liksom, kan man väl säga. Alltså jag tänker på USA och Brasilien och Ungern och Frankrike och Polen och Ryssland och alltså så, överallt. Och där man då väljer ut symbolfrågor som på något sätt man mobiliserar kring, som ju i dagsläget centreras mycket kring de här jämställdhetens liksom viktiga frågor, alltså det som man brukar kalla för antigenusrörelse liksom, men som handlar om dels kvinnors rättigheter på olika sätt, men ja, i Sverige så har det tagit sig formen av en massiv kritik av det som man kallar för genuspedagogiken i skolan till exempel, som ju, ja, du som barn- och ungdomsvetare vet att det inte är jätte genomsyrande den svenska skolan. Men också nu på senare tid frågan om transpersoners rättigheter, också en extremt liten och väldigt utsatt grupp liksom, som har gone worldwide kan man säga, som någon sorts liksom skräckexempel på hur familjevärdena luckras upp av att de här människorna överhuvudtaget ska få finnas liksom. Och det är ju spännande att tänka kring hur nu har vi ju politiska krafter som på olika sätt, ja, men ifrågasätter att man ska kunna ha sagostunder där som är drag queens som läser sagor för barn, räknas som att det skulle vara omstörtande på ett så farligt sätt så att vi behöver ställa in dem. På samma sätt som Lucia tog med en transperson som Lucia och så, alltså att det helt enkelt blir någon sorts symbolfrågor för ett samhälle i uppluckring, eller visar på ett samhälle i uppluckring liksom. Så på det sättet så tänker jag att det här motståndet det hämtar ju kraft ifrån jättepotenta politiska figurer i andra delar av världen som har fått väldigt skjuts de senaste åren liksom.
Just det, precis. Och ni har ju tecknat väldigt fint här just den här, ja, men hur den politiska utvecklingen också har påverkat det här naturligtvis. Det är ju en del av den politiska utvecklingen. Jag undrar om det här är också, apropå då folkhemmet och 60-70-talen och så, hur mycket det här med den här bild, svenska självbilden som kan vara en generationsfråga. Tänker lite de som man har vuxit upp med en viss, ja men kanske vi har väl vuxit upp i när det var liksom blomstrade egentligen hela välfärdssamhället så där, och nu kidsen idag, de driver ofta just kampen för, ja men transfrågor, och det handlar mycket, det är mycket mer internationaliserat för det, sociala medier och så vidare. Går det att säga någonting om just jämställdheten som en generationsfråga, eller bilden av jämställdheten ska jag väl säga? Ja, men, alltså, jag tycker en intressant debatt apropå en av alla debatterna om män och maskulinitet och jämställdhet, så var det en studie från Göteborg som kom här i höstas och som lyftes en del i kulturdebatten och samhällsdebatten, och som handlar just om, som visar på att historiskt sett så att säga, och nu tänker jag då sista 50 åren kanske, så är det just de yngre generationerna som varit mer positivt inställda till jämställdhet och positivt inställda till hbtq-frågor och så vidare. Medan äldre generationer, äldre män då, och kvinnor är mer negativt inställda till det. Och det känns ganska naturligt för att, ja, vet, modernitet, progression och så vidare. Men vad den här studien visade var att, och då var det på EU-nivå, att det var gruppen unga män som var mest negativa till just jämställdhet och jämställdhet på arbetsmarknaden var det specifika. Och det här tolkar ju då, och de visar på de här, det var en jättestor undersökning, och visar forskarna på att det är just i vissa områden som det här gäller. Och det är så, alltså, rurala områden och andra områden med hög arbetslöshet och en väldigt knakig arbetsmarknad. Så. Och deras tolkning är du ung man och står utanför arbetsmarknaden eller har, vet, eller känner hot mot ditt arbete, så är du mindre villig än en man som är i min ålder och väletablerad på arbetsmarknaden att liksom låta andra ta dina jobb helt enkelt. Så. Så då är vi lite tillbaka till den här jämlikhet och jämställdhet. Mm. Så, alltså jag tänker också att alltså i min ungdomsstudie som jag gjorde nu, för det var 20 år sedan som jag samlade material till den, där var det väldigt tydligt att medelklasstjejerna som jag studerade, de var benägna att identifiera sig som feminister och var intresserade av feministiska frågor och jämställdhet, medan de tjejerna som hade arbetarklassbakgrund och gick ett yrkesförberedande program, de kunde inte identifiera sig som feminister men kunde ha lika mycket feministiska åsikter, alltså vi är väl lika bra som killarna, varför skulle vi inte få göra ditten och datten och sådär. Och jag tror och tänker att det nog har förändrats ganska radikalt. Alltså att feminismen är mycket bredare bland unga kvinnor idag. Det är någonting som folk tar för självklart i mycket större grupper. Den har också blivit mer attraktiv för människor med annan bakgrund än bara svensk. Alltså den är inte vit medelklass svennig längre bland tjejer. Men däremot så är det just en könsuppdelning helt enkelt. Alltså unga kvinnor är benägna att tänka på de här sätten att skriva under på jämställdhetsmål och att vara intresserade av klimatfrågor och sånt som vi vet. Liksom, medan vissa yngre män helt enkelt inte är med på tåget på samma sätt. Liksom. Precis. Och då har vi ju egentligen lyft, och vi har lyft det flera gånger, men bara avslutningsvis nu så tänkte jag fråga er om vad det finns för utmaningar och problem med just den här självbilden. Det är ju en, såklart bra att ha en liksom självbild som kanske i viss mån blir självuppfyllande, men ni har ju också belyst flera fall när det har snarare kanske har en motsatt effekt. Ställer den svenska självbilden om jämställdheten till det för oss idag? Den stora utmaningen, jag tänker på, jag har forskat ganska mycket med om och intervjuat mängder av män som utövat våld i nära relation, sexuellt och fysiskt våld mot sina kvinnliga partners, och de här männen har liksom nästan alltid självbilden att de är förstås goda personer. Och många av dem också att de är jämställda. En del jag har träffat är uttalade feminister. Och en del är det faktiskt praktiserande väldigt bra pappor. Liksom, på det stora hela. Liksom, så, tar mer ansvar. Och så. Men de också
pucklat på sina tjejer liksom, eller sambosar. Och jag tänker att dilemmat med att tro på sig själv som så otroligt god och bra osynliggör de ganska så här svarta sidorna hos oss liksom. Och ganska, alltså, nu pratar jag på så här psykologisk så här, psykosocial nivå liksom, att det stänger av och möjliggör inte att se som bjälken i vårt eget öga helt enkelt så. Den här myten om att vi är så jävla jämställda gör att vi inte ser när vi inte är det så. Och att jag tror att framförallt inte minst vi heterosexuella män blir ganska provocerade när vi blir frågasatta i det här så. Och tycker att nej, men det här, jag är sån här liksom, och jag är jättebra, och att vara jättebra betyder att vara jämställd liksom. Och när liksom, det inte ser ut så i praktiken, så kan det bli ganska jobbigt liksom, vilket det också blev för de här männen så. Och jag tror att den här Att det är möjligt att osynliggöra det här har bland annat att göra med att vi liksom, nu hittar jag inget bra svenskt ord, men vi delar upp alltså, olika delar av livet väldigt, väldigt mycket. Och vi delar upp, men också av politik. Vi delar upp jämställdhet som en fråga, grundläggande demokratiska rättigheter som en annan fråga, ekonomisk politik som en annan fråga så. Jag nämnde innan att jag var i Vitryssland eller Belarus, och då var jag på en FN-konferens, och i de här FN-konferenserna så är det som alltid så här höga djur som pratar. Det här var precis innan den så kallade, de här demonstrationerna och så. Och då var det liksom en arbetsmarknadsminister som, från Lukashenkas regering som pratade, och han lät som Olof Palme. Typ. Alltså, vi behöver kvinnor i arbetsmarknaden, vi behöver jämställda män, vi behöver alla de här sakerna. Så här. Och när jag gick ut från den här plenissalen, då hade vi då Swedish Dads-utställningen där utanför för övrigt. Men liksom det man glömmer är då att vi där och då var, eller jag var, och den här konferensen var på den mest repressiva staten i Europa, liksom, hjärtat av Europa. Liksom. Och ännu värre skulle det bli. Som inte har några, som alla de här andra grundläggande rättigheterna. Så. Och det är det som blir utmaningen om vi bara gör jämställdhet till en fråga som handlar om bara, vet, om vi ska räkna hur många timmar man gör hemma, arbets, eller vem som, hur många föräldraförsäkringstimmar man plockar ut. Om det bara handlar om det och mäta det, då tappar man väldigt mycket av de här andra frågorna som det alltid har varit en del av. Det behöver inte vara en social ingenjörskonst, men man behöver nog tänka sig att det ska ha en del av det demokratiska projektet att göra åtminstone. Så. Mm. Precis, så det du säger är lite att den här självbilden dels kan ställa till det för att vi inte får syn på de problem vi har, och också kanske att just det här att den går att plockas ut så att man inte diskuterar, till exempel om man avskiljer den från jämlikhetsfrågor, ekonomiska frågor och så vidare, att det också skapar stora svårigheter i att komma vidare. Ja, eller så enkelt så kan kvinnor få prata fritt om det inte finns liksom, demokratiska rättigheter. Ja, precis. Jag tänker att det möjligen finns något positivt i att, att vi alla påminns om att det är politiska frågor och att de är politiskt omstridda frågor. Alltså när det ifrågasätts och när vi inte längre är bäst. Och precis som Luca säger, att gå runt med den självbilden som om vi redan vore färdiga och framme. Och istället påminna oss om att det här behöver kämpas för. Och det tänker jag att det är ju vad som sker nu liksom i någon sorts omstrukturering av vilka frågor är viktiga, vad vill vi med de här egentligen, inte ta dem för givna, inte tro att vi vet vad vi menar när vi säger ett jämställt förhållningssätt eller jämställdhet liksom, per definition. Och det kan väl vara lite uppfriskande kanske möjligen. Ja, men det var det ju. Tack så mycket. Tack Lukas Gottsén och Fanny Ambjörnsson. Och tack till er som har lyssnat.